Bra, hej! Det hörs väldigt högt, men det kanske inte är så högt där ute. Vi ska prata om världens bästa konsumenter. Och jag inser direkt, eftersom presentationen är gjord, att jag kommer att prata om just konsumenterna. Ganska lite om utbyggnad och teknik och allt annat. Det kommer visa sig ganska snabbt varför. Presentera mig själv på 15 sekunder. Det här är vad jag gör. Ansvar för de här områdena på 3. Lite hopp i typsnittet här, men det står jag gillar teknik, men inte för sakens skull. Så jag måste se en tydlig konsumentnytta. Och jag är helt övertygad om att det är konsumenter som bestämmer varför vi ska ta fram olika saker. Så det här är egentligen bilden vi kan börja med. Hur digitala är vi egentligen då som världens bästa konsumenter? Och hur faller Sverige in i det här? Här är ju väldigt tydliga logos på allt från sociala medietjänster till affärsnyttigtjänster och så vidare. Man kan väl konstatera ganska snabbt att världen är uppkopplad. Och det är inte bara vi. Vi såg precis en bild här från, vad var det, Nepal? Att det, även där är man uppkopplad. Men vad är då en bra konsument, kan jag tänka mig först. Och vi är ju, som vi säger, i Sverige väldigt väl uppkopplade. Har legat i framkant. Vi har god access, framförallt till mobilt internet. Vad gör vi då med det här? Återigen, allting hoppar dröm, men vi struntar i det. Vi har idag mer datakraft än man hade när man landade på månen 1969. Men vad gör vi då som slutkonsumenter? Det är lite gammalt. Jo, we launch birds into pigs. Så att någonstans har vi också en, är vi verkligen så bra konsumenter med tanke på vad vi gör med all den här kapaciteten och uppkoppling vi de facto har. Kanske någonting som är värt att tänka på. Det här syns inte. Så frågan är det... Jag får improvisera för att jag kan inte se mina egna bilder. Det står text här nere i alla fall om någon undrar. Och det här under avdelningen att sparka in öppna dörrar. Vi vet redan om det här. Vad vi gör med våra uppkopplade devices eller i hemmet. Det handlar mycket om att vi tittar på rörlig bild. Det handlar väldigt mycket om att vi spelar numera online-spel mot varandra. Olika världsdelar eller lokalt. Vi kanske har sett barn som sitter bredvid varandra i soffan. Ser ut som att de är osociala, men de spelar med varandra, mot varandra i realtid. Ofta med mer än en skärm. Det är en utmaning för vissa branscher idag att den här skärmen du tittar på där någonting pågår, kanske live, sportevent. Personen är fokuserad på second screen och snarare tittar på andra saker. Vad händer i flödena runt om? Vad säger andra om matchen? Finns det referat? Varför gick målvakten ut? Var det för att han var skadad eller för att han var dålig? Vad tycker vi om domaren? Kan vi rösta? Och så vidare. Både hem och liv, det ska stå live, är uppkopplade. Telefonen har blivit mer och mer av en fjärrkontroll för att styra alla de här möjliga accesspunkterna och tillgång till den här informationen. Våra barn har en teknikadaption som många drömmer om. Jag tittar på min egen mamma och jämför med min egen son. Det är lite skillnad. Han är inte så gammal, han är 5 år. Han breddar henne, kan visa, så här gör man ju farmor. Och sen står det här under att det finns något som vi kallar för, eller andra kallar för 3-sekunderssamhälle. Det betyder egentligen att all information du kan tänkas behöva har du åtgång till inom 3 sekunder. Just Google it. Så här. Det tar sig också uttryck i det sociala samtalet. Att folk idag samtalar inte alls på samma sätt tack vare eller på grund av tekniken. Dyker upp ett frågetecken. Hur var det nu? Var det 87 eller var det 88? Pang, det var 87. Okej, så var den konversationen död. Det gör också faktiskt att, ja, det är lite så här trivial pursuit, oj vad svårt. Ja, men nu kan man, det är dåtiden, i alla fall när jag var barn. Nu till och med tv-program, jag har inte sett så mycket av det själv, men jag såg ett avsnitt som heter Okej och inte okej. Har ni sett det? Gå på 3:an. Där man egentligen behöver sätta upp sociala regler för hur ofta man får använda sin telefon och uppkopplad i ett socialt sammanhang. Och då är svaret enligt dem att det är okej att googla en sak på en middag. Det är okej, men inte 2. För då börjar man bli en Messerschmitt. Så det är inte okej, så vet ni det. Det här är ju självklarheten, men någonstans kan man också titta att framtiden blir ju alltid bättre med all den här uppkopplingen och kapaciteten jag kommer tillbaka till. Vad ska vi använda den till? Tänker teknik har ibland en väldigt oklar konsumentnytta. Google Glass, många skrattar åt det. Vad ska vi med det till? Ska man gå omkring med en skärm framför sig som talar om massa saker? Nej, kanske inte, men om vi vänder på det istället, tänker att polisen i USA... Ni kanske känner till det här redan och då blir det, jag säger det igen, då använder man de här glasögonen för att filma i realtid. Vad sker? I brottsbekämpande syfte att logga förlopp och titta på istället, vad var det egentligen som hände? Det går ju rakt härifrån ut. Man ser ju samma sak som polisen ser. Då är det inte längre en kul gimmick. Då är det socialt
Det är så samhällsnyttig tjänst vi pratar om. Väldigt mycket kring bakgrundsteknik utan human interaktion. Vad menar jag med det då? Jo, idag, ni tänker efter, väldigt mycket av allt vi gör med tekniken idag går ju rakt in på att du måste göra någonting. Det är väldigt lite teknik som automatiskt agerar på det du hade tänkt. Repetitiva moment som du alltid gör varje dag. Varför kan den inte lära sig att göra det ändå? Och det kommer bli väldigt stort. Man tar här nere en Google-bil. Kanske ni också känner till. Den har kört runt i USA utan förare 300 000 miles. Det var inte för en fysisk person satte sig bakom ratten så den krockade. Så vi är redan där. Den har ju sensorer överallt och kan läsa av allting i realtid och känna efter. Såklart också uppkopplad. Relevans och snabb konsumtion, 3 sekunder samhället. Vi vill ha allting här och nu och direkt. Men det bygger också att det måste vara relevans i det som du får tillbaka. Och jag tycker det går tillbaka lite till det här bakgrundsteknik utan human interaktion. Varför måste jag tala om för mina saker vad de ska göra hela tiden? Men tänk ett sånt här rum som egentligen borde kunna förstå. Vem kommer in i rummet? Vad brukar hända när de kommer in i rummet? Vad är min kroppstemperatur? Ska jag höja, sänka värmen? Vad är det för tid på dygnet? Och så vidare. Kanske lite scary för de som inte gillar den där framtidskänslan av att allt tar över. Men det finns där och det börjar hända. Teknik bygger också samma människor, både kulturellt, socialt, men också forskning och lärande. Det har varit en oerhörd kraft i att vi samlas över landsgränser men också intelligens via internet. Så det här är ju bara några exempel på allt det som kommer att ske och e-commerce har redan hänt och så vidare. Och varför drar jag upp allt det här? Jo, allt det har gemensamt. Både det vi gör, det jag tror vi kommer göra till en mycket större utsträckning än vad vi gör idag. Det är uppkoppling. Allt det här kräver data hela tiden. Och mycket av det här sker inte i hemmet, utan sker ute i landet. Eller utanför våra 4 väggar. Ja, det här är bara att vi kommer att känna igen oss. Det är väl ingen som känner igen det här att för en attention span som är som en guldfisk, man är så uppkopplad i något annat. Eller att man faktiskt lägger ut sin egen soffa. Får direkt tillbaka att du borde köpa den här soffan om man har relevans. Så att det gäller också att tekniken svarar upp på rätt saker. Förväntningar finns ju ganska stora. Och jag representerar en mobiloperatör. Jag gjorde medvetet ett val att inte introducera så mycket kring 3. Hoppas ni känner till oss sen innan. Men våra kunder har en förväntan på att allt ska funka överallt hela tiden. Vi blir förbannade när vi går ner i en bunker 200 meter under marken. Och vi kan inte surfa i topphastighet. Det räcker med att ni åker till London och åker tunnelbana. Hur många har gjort det? Hur många tyckte det funkar bra? Det var inte så många. Nej. Kapacitet. All den här datatrafiken ska skifflas också. Det är väldigt mycket trafik som ska gå via våra mobila nätverk. Bredbandsmål. 100 megabit. 2020 för 90%. Sen har vi motioner här för bredband och telefoni åt alla. Det känner ni till. Vad ser jag för utmaningar framåt då? Ja, utveckling, innovation och konkurrens kräver stark uppkoppling. Och det märker vi som mobiloperatör att våra kunder har en förväntan på att vi ska erbjuda ett väldigt kraftfullt nätverk. Vilket vi också gör. Om inte annat kan man gå in på bredbandskollen och titta. Så visar mätningen över tid att vi ligger väldigt bra till och faktiskt bäst om att titta på just de här mätningarna som bredbandskollen har gjort. Vi tycker att det är väldigt viktigt att man frigör mer spektrum. Det ökar kapaciteten och gynnar både konsument och framförallt konkurrensen. Så vi som operatör välkomnar ju såklart 700-bandet, att den påskyndas. Vi tror att det är oerhört viktigt. Vill också skicka med, vi tror att det är väldigt viktigt i den här fördelningen att det blir rättvist. Så att vi får ut till konsumenten det här 700-spektrumet. Sen kan jag stå in lite sådana här med om bredband kan bli en klassfråga. Och det går lite tillbaka till den här bilden jag tänkte visa. Att hur ska all den här datan transporteras? Det här är min egen fiberinstallation, jag vet. Det är en husinvestering. Men det kostar 25 000. 25 000 kronor att trycka in fiberbredband. Och gräva och allt vad det innebär. Mot att egentligen stoppa in en kontakt i väggen. Och vara uppkopplad direkt. Så det handlar också vilken av teknik kan vi möjliggöra för våra konsumenter? Och på vilket sätt kan vi nå det, de här målen vi satt upp då? Till någon form av prisvärde. Vad vi tror på är ganska självklart.
Vi tror ju på den mobila tekniken. Men vi tror också att vi måste skapa förutsättningar för att kunna erbjuda de här kundförväntanskraven till en rimlig prisbild. Det var det jag tänkte gå igenom. Så att jag tror jag har 30 sekunder kvar, eller 15. Om jag inte har det så tackar jag så mycket för mig. Det tror jag blir väldigt svårt.